Nu är ni. Nu ska jag visa er hur man krökar. The Havalicious way. God morgon från Göteborg. Här har ni ett känt ansikte, Maddie. YouTube success. Hej. Vi är i Göteborg på Summerburst. Det är fredag, så att festivalhelgen börjar ju liksom nu. Vi kom hit dock redan igår för att chilla på ett jättenice spa-hotell som ligger lite utanför Göteborg som heter Sankt Jörgen. Men nu är det dags att checka ut ifrån det spa-hotellet och från den lugna vistelsen och checka in till centrala Göteborg tillsammans med massa andra som ska gå på Summerburst tillsammans med Naked. Och så ska vi då gå på festival. Så som sagt, checka ut härifrån, checka in centrala Göteborg. Vi väntar bara på de andra tjejerna. Så med Maddie, vi sitter här och väntar på tjejerna. De är som vanligt inte här. Vi skulle väl sett vid 11:30. Vi var 20 minuter sena, nu är klockan 12. Så här chillar vi, väntar på dem. Eftersom att jag är liksom gruppens packlader. Alltså jag ser till att saker händer. Så har jag redan bokat en Uber, men någon annan måste boka en till för att... det fanns inga stora bilar. Men vi får se om någon har gjort det. Jag tippar på att ingen har gjort det. De har liksom förväntat sig att saker och ting ska löst sig när de kommer ner. I know those girls. Mm, there they are in the elevator. Here we go. A girl in flicka. Molly Rastas and Jetrid Tornwell. Jag visste att ni skulle vara först. Ja, alltså den var ju jättebra. Vi har ganska länge faktiskt. You girls are the lucky ones. You can ride in our Uber. And the other ones has to book their own. Yes. Perfekt. Vad fina ni är. Va? Fresh. Du vet dina barbent. Det enda som är gjort är att inte jag har kunnat bajsa idag, så jag gick åt morgonen. Nej. Andra två som anlände var Loisan Wallin och Anna Bundfors. Och nu väntar vi bara på en person, och vem tror ni att det är? Givetvis den mest oorganiserade människan i gruppen som är Moa Mattsson. Hon är ju dock den roligaste gänget också, så att hon får ju... Hon kommer undan med det, för att hon är den absolut skönaste personen vi har. Men inte den. Den andra är så tråkiga tyvärr. Nu har hon anlänt, mannen, myten, legenden. Mattsson. Moa. Jag sa att du var anlänt. Ja, men vi har spelat in. Ja. Ja. We're in the taxi. We're in the taxi. I wanna drink some champagne and alcohol. Det vill jag verkligen också göra. Hallå, jag vet en rolig sak. När jag tog studenten så la jag upp en bild när jag poppade champagne. Du är så här när man gör det. Så skrev jag poop that bottle. Poop? Ja. Det finns kvar på min Instagram. Poop that bottle. Poop that bottle, bitch. Varför skrev du det? Men jag tänkte såhär, pop. Jag tänkte pop liksom såhär, med två o. Såhär, jag bara pop. Sen bara, nej. Oh my god. Oh my gosh. Oh my gosh. Naked. Oh my god. They really have done themselves this time. Yay! Oh my gosh! Such a big... This? Oh my gosh, this is insane! And they've been so excited about something. Sweet! Summerburst, we're here. Okay, fan vad trevligt. Oh my gosh! Yay! I hope we have the best room. So that we can have pre-parties in here. Right? That'll be fun. Fun, fun, fun. What? I said I'm so excited to go back up and have a look what's in the room. So excited. Oh, that's so exciting for me. Nu ska vi gå och käka middag på... Eller käka lunch på en restaurang i Göteborg med Naked. Så. Hej! Hej! Nu ska jag visa er hur man krökar. Det handlar lite om mig. Nu är vi tillbaka på rummet. Alltså det är faktiskt skitnice. Här blir det ju pre-party. Där I'm saying. Jag har hängt upp lite grejer. Jag brukar fan inte vara så här organiserad, men jag har blivit lite som min mor tyvärr. Så jag har hängt upp lite så här jackor och grejer. Men det är inte riktigt jag vet inte riktigt vilken jacka jag ska ha. Alltså vilken dag. Så det kan vara skönt att se alternativen. Så jag har även lagt upp mina solbriller. För det vet jag inte heller. Jag kan aldrig bestämma för vilka jag ska köra på. Så här är de. Och sen har jag fått en liten gäst. Hon heter Anna Bundfors. Och she looks... Fan vad fräsch du är. It's my foundation. Ska du ligga ikväll eller? Osäkert svar. Vi ska göra oss i ordning. Eller jag ska börja göra mig i ordning också. Ni får väl se hur vi ser ut. Det här är oss före. Alltså jag speciellt kommer få en helt ny look, kan jag säga. Du ser väldigt fräsch ut, men jag ser ju typ blek ut. Men jag ser också blek ut. Nej. Ni får se. Oj, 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 oj. Någon är taggad på ikväll. Vi har fått besöka den här. Vi får besöka den här jobbiga personen nu. Morsan. En ton på den där. Nej, vi tycker glad det är att du är här. Att det är så skönt att Todd inte är med. Nej, gud, nu går jag. Okej, jag står så här mycket bubbel. Och Loisan står här och bröstpumpar. Och andra fixar sig. Nu har vi anlänt till bara himmel. Mår du? Mår du bra? Gumman, jag mår bra. Säker? Ja, men alltså frågan är hur du mår som filmade mig. Kan jag säga att nu snackar vi jättelika. Ja. Är det bra? Sa jag med göteborgsk dialekt. Väldigt göteborgskt. Men vad tycker du om din outfit? Är det en 10 poäng eller? Ja. Här är i alla fall gänget. Loisan. Jetrid. Maddie. Rastas. Och Moa och Alice kommer där borta. Every time you said our name is all like, oh, Louisa, Jetrid, Maddie, Molly. But wait, can I say that? You know what? When you speak English, you sound more. Yeah, I know. Molly styr upp i vanlig ordning. Hon ser till att alla har någonting i glaset. Inklusive dig själv. Molly framförallt dig själv. Alltså jag är med i så snyggt gäng. Snygga är alla människor. Snygg! Vi är på Palor och ska käka middag. Despacito martini. Despacito martini. What's the like an espresso? Espresso martini. Can I try? There's like soap on the outside of it. Soap is like sound. Oh, it's all good. Nay? That's a big nay for Hannah. No, didn't. You got the soap? Oh, fuck yeah. It's a bit that there's no... I hate soap because... It reminds me of tequila. Oh. Okay, that was good. Yeah. There we go. Thank you. Oj, vad trevligt. Straight into it. Gott, Hanna. Vad vill du diskutera? Jag är inte ens bra, det var väl något att höra. Jag är en människa som inte går att diskutera saker. Vänta. Jag bryr mig mer om friesen här då. Are we having pizza even though Italy was too much pizza? I was just thinking that. Yeah. It looks like we have no option. I guess we are. Vi köra kokan kaffe. Jag kan inte den. Det var kokan kaffe, pizza, grädde, hot shot. Det var inte som alltid. Jävlar. Den var så stor. Det var extra. Nej, det var kallt över. Och vänta, what the actual fuck? No. Yes. Oh my gosh. Unfortunately. Vilken star. Okej, kan man hugga in eller? Det enda som kan rädda mig idag är den här maskan, kan jag säga. Det är dags för mig och Loisan att spela in podd. Jag ska bara försöka få ihop det här mackapäret, säger man. Det känns som att det är lite svårt. Att jag är inte den mest tekniskaste personen i den här konstellationen. Sitter vi så här? Did you want bubbles? Champagne. The stars getting ready. Yes. Oj, alltså hybrisen är totalt vid mig nu. Ja. Vi ska dricka bubbel, vi ska spela in på. Och vi ska köra, jag aldrig. Jag ska hämta min mobil för jag ska hämta upp frågan. Jag att vi ska göra det. Vad sa du? Jag glömde bort att vi ska köra, jag har aldrig. Det är så trevligt. Oj, ska vi bara vara på dem här? Ja, men vad man ska kunna höra. Vill du eller jag ha dem? Jag kan typ, eller jo, jag kan ju typ ha dem. Det är kanske, men gud vad stora de var. Då ska vi se. Power. Power Hit Radio! Oj. Hybris. Hör du någonting nu? Nej. Ingenting? Nej, gör du? Nej, det är du som har öronen. Hör du någonting nu? Nu. Ljudet låter bra? Ljudet låter bra. På båda? Du hör en i höger och en i vänster. Nej. Nej, du har inte mig. Det är inte mig. Mig har jag inte. Gör du inte? Nej, jag har bara dig. Du har fortfarande inte dig själv. Nej, jag har bara dig. Jag har inte högre. Nej, jag ser ju dig. Vänta, prata. Hallå. Prata lite högre. Ja, du är ju på... Men gud, får jag testa? Oj, förlåt, mitt hår. Nej, men det gör jag inte. Jag undrar om du ska ha den där istället. Hallå, hallå, hallå. Ja, jag har mig själv. Mm. Hallå, hallå, hallå. Ja, jag har ju dig också. Va? Ja. Okej, men då... Då vill jag ha högre. Va, nej, men det går ut som du... Ja, det vet jag fan inte hur man gör. Du får ha så det. Men ska inte du ha? Vi behöver inte ha dem inte. Nej, men då har jag dem. Okej. Börjar du ha från dörren nu? Ja. Ja, men nice. Du måste hålla den så här. Mm. Okej. Välkomna till... Nej, men vi rensar. Den ska ju börja med ett pop. Hungriga, hungriga, hungriga. Gud, jag har aldrig sett så här snygga människor äta Max hamburgare. Anna, sluta. Vad har du gjort? Berätta. Jag har ju en magre kvar. Här är min look för kvällen. Maddie, looking good. Vad gör du, gumman? Vad gör du? Nu, mina damer och herrar, så befinner vi oss på en italiensk restaurang som heter... Sorolina, ligger i Göteborg, vi ska äta pasta. Grabben ska pasta. Pizza, pasta, this place is everything. Pizza, pasta. Ja, det ska jag med göra. Hur gott? Alltså jag är så hungrig, vi har varit på dagsfest som vi såg och alltså... Let me tell you this, the hunger is real. Tack! Oj, vad trevligt. Ja, där. Du ska ha en karbo, väl? Ja, jag ska också ha en karbo. Oh my god. Karbo, karbo, karbo. Woho! Yeah. Ja. Jag var såklart att Hanna ska putta det här. Vad gör du, Loisan? Jag gillar absolut män. Otrohetsdramat mellan Loisan och Buster kommer vara på 9-4. Jag tindrar åt Anna. Men det är ju ser. Hör du 2 max ner? Med Anna. Du är här igen. Goodbye. been lovely having you here. Yeah. Oh my god, this is so disgusting. Gud. Till söndag Summerburst är över. Vi ska hem. Loisan är så övertaggad på, jag vet inte vad. Men det är ju helt galen. Helt galen. It's been loving you having you here. Goodbye Summerburst från Göteborg. Hej då Göteborg, det var så jävla kul. Och du är så snurrig. Ja, jag förstår, du verkligen sänkte hela ballongen. Är det bra liksom? Ja, vi ska i alla fall gå nu. Hej då, avsluta den. Ja, hej då. Glöm inte att lyssna på vår podd by the way, som vi spelade in nu också. Puss!